Och fy fan, jag köpte lätt fil och det kom ut en kniv när jag hällde upp. Jag ska stämma Arla på 1000 kronor och lägga upp det på Färshopping. För jag har ingenting bättre på mig att göra. Jag har inte min autistiska son eller min son med 12-svårighet att hjälpa istället. Och fy fan, kolla, den låg här i. Oj, jag ska stämma 1 miljard kronor. Idiot, jävel.